När det gäller flugfiske så finns det en massa olika tekniker att kunna fiska. Någonting som är jättespännande, det är att fiska så kallad dead drifting. Det vill säga att man låter flugan följa vattnets rörelse och krafter i rinnande strömmande vatten. Och så fiskar man bland annat när man fiskar med så kallade skod eller sötvattenräkor. Man lägger ut linan, men man låter oftast vattnet sköta själva rörelserna som insekterna ska göra. Och skod är något väldigt, alltså sötvattenräkor är något väldigt förekommande i alla vatten. Så att jag skulle gärna vilja visa hur jag binder en liten sötvattensräka, en så kallad mallardskod. När du gör små sötvattenräkor, skod och liknande, då kan du gå ganska långt ner i storleken. Och jag ska använda en krokstorlek 16, men du kan mycket väl gå upp till både en 14 eller kanske till och med en 12. Till stjärt och till rygg kommer jag att använda strålar ifrån en mallardfjäder. Till kropp så använder jag ett SLF-material. Och i det här fallet så är det en nyans som kallas för tan. Och det är en mix av lite gulbruna strålar. Och den kroppen, den kommer jag att guldribba. Och jag har valt att göra det med en ganska tunn guldtråd. Och alltihopa, det binder jag in med hjälp av en orange bindtråd. Och i det här fallet så har jag valt att göra det på en tjocklek 14. Så att när jag börjar att binda in så gör jag ofta så att jag sätter kroken så att den är nedåtlutande. Och då tar vi bindtråden. Och sen så lindar jag in ett par varv så att jag känner att bindtråden verkligen sitter. Så klipper vi bort. Sen tar jag materialet ifrån gräsand. Och så lindar jag in så att jag känner att det sitter där. Och då kan jag rätta upp kroken. Sen så lindar jag mig framåt ända fram till öglan. Och så lindar jag mig bakåt. Då tar vi guldtråden. Och så lindar vi oss bakåt så att den verkligen fäster. Och sen så tar vi lite utav dubbingmaterialet. Och sen så försöker vi och få till en ganska jämn och slät tråd som vi kan linda in. Så lindar vi oss framåt. Så. Så tar vi och viker tillbaka mallarden samtidigt som vi tar guldtråden. Viker vi tillbaka så vi får en fin rygg. Och sen så börjar vi och linda. Så att vi har en allt materialt liggandes uppe på krokskaftet. Och sen så kan vi då göra en liten helikopter så vi har ett tvärt bortslut där. Sen tar vi en whip finish. Och så går vi en 4-5 varv.
Så ungefär. Och så kan vi klippa av. Så tar vi då de här vingarna som är här bak. Och då ska vi se till så att inte vi klipper ut av stjärtmaterialet. Så. Och vill man så kan man ta en sån här liten borste. Och så kan vi få lite mer ben på insekten också. Sådär. Och där har vi en... Nu ska se, vi ska jämna till det där lite. Så ungefär. Så. Och där har du en mallard scooped. Jag är jättetacksam att du gav dig tid att sitta och titta på det här. Och jag önskar dig ett jättespännande nunfiske framöver.